Ja, men nu är det dags för den andra drabbningen i semifinalserien mellan regerande svenska mästarna Växjö och poplaget. Överraskningen, skrällen, ja men det får vi väl ändå kalla dem, det här slutspelet. Rögle som leder 1-0 i matcher. Semifinal 2, Växjö i de blåa tröjorna till höger bild. Rögle i de vita, gröna borta ställen. Här är semi 2. Byten i Växjö mot Lower att ensam, sen är det Gitari som hittar Lundberg i skarven, Hugo Gustafsson som sätter fart här efter och Kaplan. Och Martin Lundberg med en passning för Sylvegård. Informationen har skapat. Lite tveksamheter. Där är Rögle i form av Kaplan först på pucken med Mimmi Sursson. Nu spelar man fast varandra lite grann här i hemmalaget och då får man Korsak på sig från Kossela och Ågren. Här Kossela vinner läget. Patra tittar framför och Ryfalk ser till att blockera. Det blir lite snuttig med pucken där nere i hemmalaget. Ja, verkligen. Ja. Ja, Kalle Kossela med läget. Boldy för Kapla. Två man där framför. Styrning också. Och så är det nära! Så pass nära! Det är 1-0 för Rögle! Gabriel Karlsson lyfter och styrning i mål! Robert Rosén tätet! Hanterar Gitarri och trycker den där från Martin Lundberg. Bara stånar i sargen. Åström och ny styrning där! 2-1! Vi är Sjödin! Oj! Ja, Rögle tystar hemma publiken. Det är en hel del grönvitt här idag denna söndag eftermiddag. Tittar här för Gitari, trampar runt. Ja, vid bortre stolpen är det inte långt borta för Emil Sylvegård. Fin passning Gitari. Sen var det en dålig mottagning där från McLaughlin och då flingas väck 7. Everberg stark, håller rundan, tar vägen in och sitter upp för Ludvig Claesson i skottet. Återigen styrning där framför, här och nästa läge. Trycket in och då har Emil Larm i den där. Och sen en Växjö-spelare som ramlar på egen målvakt där. Faller som furor. Växjö-spelarna. Hade samma med Everberg. Ja, händer mycket där byter Björn nu. Ja. Det är sån här 90-talsrullar. Åh! Farligt spelat här och Anton Bengtsson i ytan. Bengtsson och Larm i har den till slut. Men rullade ut där bakom. Och så hoppar pucken över. Och till slut av väpnad av Blickfeldt. Men hålls kvar. Nytt läge för Kaplan! Oh! Och returen då! Ja, det är Växjö-spelaren som får tag i den. Lyfter iväg med vilket fint byte. Och har han ont, Larmi? Här får de faktiskt ett spel när de får gå 3-3. Här då. 2-1 faktiskt. Hermelina med sig. Ryfors hittar över! Till 3-1! Wow. Vilken spelvändning! Tambellini till Ryfors och pangbom 3-1. Sätt in fler än två mål. Här har Blickfeldt, returen Blickfeldt! Wow! Snabbt svar! Ett mål bakom, Växjö med! Det där var jätteviktigt för Växjö och supertungt för Rögle såklart. Ja, den där karamellen fick de inte suga på länge. Max! Berg med tryckaren, Blickfeldt nu skott, returen! Och Ryfalk, returen löst fortfarande! Nej, precis där! Tas den iväg och det blir en packout! Ja, det blev det. Det blir en tvåa på Everberg. Ja. Men nu spelar de farligt Rögle när Växjö via den här trion igen hotar. Davidsson kliver ut hårt, får iväg, han blir två mot detta. Sundsvik finns med när Abels drar upp för Sundsvik. Abels ny position, styrningen är inte långt bort. Där var den i målramen. Ja, var den... mycket möjligt till höger i stolpen. Larmi klarar den i alla fall. Så får ner den, Vipsen och sätter pressen. Vipsen finns där återigen. Och då kan Rögle ta iväg. Linus Sandin, sekunder kvar för 4-2. Rögle vinner! Då har man inom den lilla marginalen och där får avslutningen. Den är irriterat igen då, Ludvig Nilsson, och det kommer... 0,6 sekunder kvar. Det kommer så får man inte ställa handskarna till.